On avait 15 ans tous les 22. Stajela, no i też kapić dachu. Jävligt kul, men jag ska kolla här nu. Jag har aldrig kört 50 gig. Jävligt nice. Jag vet inte om jag kör en annan hoj istället. Jag försöker köra göra om Takahashi till en Suzuki, men jag hade vilken fan vad jag hade gjort. Den är så död som en Suzuki. Suzuki till en fan. Okay, I'll just see if I'm stable. So if you have it. And I'm just gonna do it. I do it. Thank you.
るよね。Det är en rolig som man tycker att på Rhythm Racing, då ska jag köra Honda.
Ja, det var sista då. Vi ses snart på Supercross visningen. Bye.